Kollektivtrafiken i Skåne inför nu hemliga kontroller av sina chaufförer för att motverka att de använder sina mobiltelefoner under färd. Det är resenärer som dokumenterat hur chaufförer bland annat fört långa samtal och tittat på filmklipp samtidigt som de kört. Skånetrafiken vill inte avslöja några detaljer kring när och hur kontrollerna ska genomföras.